På grund av pandemin så har vi alla på ett eller annat sätt behövt anpassa våra beteenden efter det nya normala. Här följer en film som gestaltar det skeendet. I det här fallet så gör vi ett besök hos en liten arbetsgrupp naturvårdare som samlats framför sina datorer i samband med en taco-AV. Hallå alla glada! Hur är det med er? Ja. Här, kom här lilla tjejen. Kom då. Kom. Ja, kom då. Är min volym på nu eller? Ja, och Torsten har hittat till volymknappen där. Ja, vad bra. Chefen är med idag. Nej, jag skojar bara. Det är jag som är chefen. Det blir ju så här när man jobbar hemma och sådär va. Då får man köra lite ramsamsam. Alltså jag tycker det här är jätteroligt initiativ. Alltså du är typ världens bästa chef som gör det här. Jag tycker det är jättekul. Jag har inte hämtat mina utan de ligger och liksom de måste ligga till sig lite grann in i köket. Men jag har förberett allting. Så det är lugnt. Ja, nu får du gå in. Spring och lek. Barn. Det är den viktigaste gåvan. Så är det. Vad roligt, hörni, att alla kunde delta i den här taco-fredag-avid. Eftersom vi inte kan se så får vi ta det digitalt istället. Ja, och eftersom ni inte skickar några ingredienser så fick jag ta det som fanns i kylen. Men det är klart, jag kan ju nöja mig med surstark senap och morötter i ett rostbröd. Jag har inga tacos. Ja, men Torsten, vi skickade faktiskt ett presentkort. Det måste ha blivit försenat eller något. Jag vill bara säga, jag fick presentkortet och jag har förberett allting som ni skickade med i instruktionen. Så att för mig var det liksom aldrig några problem. Men ja. Ja, det är klart. Då. Ja, men bråka inte nu. Ska vi hugga in? Jag har avokadoröra och gräddfil på min. Lite. Avokado, det ingår väl inte i den svenska floran? Vet du hur mycket vatten som går åt för att få fram en avokado? Mm. En röra? Du menar inte guacamole då, eller? Ja. Nej, det är en egen röra jag har gjort. Okej. Okay. Ja. Aldrig hört, men ja. Ja. Okay. Oj. Vad hände där? Vad? Det är ju AV. Ja, men... Och fredag eftermiddag. Ja, fast det är fortfarande officiell arbetstid. Man kan, jag kan inte tillåta det alltså. Men jag är ju hemma. Jo, men du arbetar ju. Jag äter tacos. Ja, men okej. Okay, ja. Ja, men då kör jag kranvatten då. Men kan vi inte bara ha lite trevligt nu bara? Oh. Får jag berätta vad jag har? Jag har lipsticka. Jag har harsyra. Och jag har närodlad högrevsfärs faktiskt från en granne ganska nära. Och sen så har jag sambalolek på min. Skulle det inte vara en köttfri AV det här? Nej, Torsten, det skulle det inte vara. Det stod det ingenting om. Alltså, läser du dina mejl överhuvudtaget? Ja, jag läser mejl. Men vad är det för sinnessjuk människa som har sambalolek på sin tacos? Åh, fan! Nu kommer vi över hela tangentbordet. Vilken skitidé det här var. Nej, jag dricker bärs i alla fall. Det är som man brukar säga, you come for the brand and you stay for the people. Visst är det härligt med medarbetare?